På ett inspel från Anton Tinnerholm höll sig Jo Inge Berget framme och tryckte in målet som betydde 1-1. Berget skulle fixa vändningen också när han höll sig framme efter hörna i den 77:e minuten. Skarvar, här kommer Kjartansson, här kommer målet. Berget, Rosenberg, skottläge, 2-1. Berget kan göra 3-1. Malmö har verkligen vänt matchen.